snart. Enormt skön stämning på läktaren. Mm, ja, men det var det verkligen idag. Ja, vilken kul. Ja. Jag förstår nästan charmen med sporten på grund av. Ja, men det är många som undrar ibland. Hur kul är det att bara stå och lyfta en vikt? Ja, fast det är ju jättekul liksom. När man har, och jag menar, det är väldigt olika också hur man tycker om det här med att heja på och så här. Men jag tycker, jag kommer från, ja, men från början från friidrotten. Och ja, men van vid ganska mycket. Så här, man hejar på varandra, man klappar mycket. Och jag tycker det är skitkul, lite mer showigt och... Ja, ah, det är jättekul och det var verkligen jättebra i alla fall. Det blir man ju taggad av. Mm. Det ser så läskigt ut, när du släppte den här sista gången, då såg du ut som du skulle komma på nacken, jag blev jätterädd. Ja, det är, alltså, det är en jättevanlig fråga som många frågar, liksom, ah, men får man inte på sig, trillar man inte bara bakåt och så här. Men nej, alltså, man får inte stången bara på sig sådär. Så och inte på tårna heller? Nej, fast det har jag fått en gång faktiskt, fast det har ju varit, alltså, det är för att jag är lite klantig mer. Fast då är det inga vikter heller på, så det är ju bara stången. För den kommer ju upp när man har vikter på stången. Liksom. Vi har just lärt oss att det finns två olika, det finns ryck och stöt. Och stöt, då kan man landa halvvägs och sen lyfta upp den. Exakt. Och på ryck måste du klara det på en gång. Ja, exakt. Och vi tror nu att du nästan klarade 117 kilo, om vi har förstått allting rätt. Och att det är typ dubbla din kroppsvikt. Ja, nästan i alla fall. Ja, och det är ju helt amazing. Men på ryck, hur mycket klarar du då? 87. Ja. Så det är, alltså, det är lite grann också. Det kändes jättelätt och jättebra idag. Jättelätt. Ja, jo, men okej, jag ska inte säga att när man är 117 eller 113 eller 87 är lätt, men det gick inte. Och vad är ditt mål? Vad är ditt mål? Viktmässigt eller ja, så långt som möjligt tänker jag. Ja, men så här, kortsiktiga mål har varit liksom 90 ryck och 20 stöt och det känner jag, men ja, men det har jag liksom egentligen. Det ska bara stämma lite bättre och man men det är ju såna kortsiktiga mål. Sen självklart vill jag ju uppåt så långt det går. Alltså 100 kilo ryck är ju en sån här ganska magisk gräns så att så långt det går det helt enkelt. Man tror ju lätt att det mest är armstyrka. Men man ser ju att du har väldigt starka ben. Ja, jag brukar... Det är nästan mer ben än... Ja, det är överallt stark. Jo, men det är ganska... Alltså, man måste ju vara ganska stark i hela kroppen egentligen. Men som du säger, många brukar kommentera benen. Liksom, och många tyngdlyftare har ganska mycket ben. Så att... Alltså, det är bekvämt att vara stark i ben liksom, för att orka resa sig. Är det viktigt att vara vig eller så här, mjuk i kroppen? Så man inte är stel? Ja, alltså det underlättar väldigt mycket att vara hyfsat rörlig. Och det är ändå det som jag tycker är ganska kul med tyngdlyft många gånger också. Att det räcker liksom inte att bara vara superstark till exempel. Och det räcker kanske inte bara att vara jätteteknisk. Du måste ha liksom, det är mycket koordination, för det ska vara timing liksom i lyftningen. Du måste vara ganska rörlig. Det är jätteexplosiv sport. Så det är så här mycket som man ska alltså få ihop i lyftningen. Och
Det tycker jag är väldigt roligt också. Men rörlighet är, jag har lite problem till exempel att sitta på huk. Jag kan inte sitta på huk utan skor till exempel. Det är det efteråt, bara, kan inte du sitta på huk? Du är ute på den stelaste tyngdlyftaren då. Men det går bra när man har skor och när man har vikt på stången liksom. Men ja, det underlättar att vara hyfsat rörlig liksom. Skorna, du sa det väl såhär lyftskor, vad är det speciellt med dem? Det här är alltså skillnaden på dina då, till exempel som har vanliga gympadojer. Den här klacken, den är helt stum liksom. Ja, min är ju mjuk. Ja, alltså jag kan ta av mig så kan du bara få känna liksom. Alltså de är helt hårda liksom. Oj, ja, det lät lite speciellt också när du tog av dig den. Ja, jag har ett par, de här är nya. Istället för vanliga skosnören så är det en sån här man knipsar. Och så bara blir det jättebekvämt alltså. Det är som sån här skor när man hade man var liten, man bara med sån här snöre typ. Så det är jätteskönt. Och sen så, ja, klackhöjd liksom. Så att, och det är lite därför som jag kan sitta. Men det är mest att de är stumma liksom. Och att det är en fast klack på dem. Alltså man går ju ner ganska djupt. Alltså, jag förstår inte. Det här är ju huk liksom. Ni ska ner hela fötterna. Är det därför ni har klacken som man ska inte ta upp fötterna? Ja, för min del blir det lite det i alla fall. Alltså en del kan ju sitta på huk alltså, ja, ändå. Jag förstår inte. Nej, och det förstår inte riktigt jag heller. Jag är inte så smidig. Ja. Nej, men alltså när man sitter så här eller någonting då. Alltså det är ju liksom plus att man ska vara uppvärmd, eller det är ju jag i alla fall. Nej, för jag är ju inte supersmidig även om jag har mina skor här. Kom igen då, Eva. Eller så blir det att man sitter och lutar sig jättemycket framåt, ja. Som blir det nu också liksom. Och jag vet ju att det är en av mina svagheter. På, om du vinner en stor tävling, finns det pengar, prispengar att vinna då, eller har ni sponsorer eller? Nej, det är ju inte jättemycket pengar i tyngdlyftningen. Är det inte. Så att ja, man gör något annat vid sidan av. Men så ni har inte sponsorer heller, eller har ni det också? Nej, jag har lite sponsorer. På tävlingen så såg jag att när de ropade upp ditt namn, då började en klocka starta. Och sen när du skulle börja lyfta så pep det någonting. Så jag förstår inte riktigt hur. Sa de att de skulle lyfta på 2 minuter. Jag fattade ingenting. Nej, alltså det är ju ganska mycket regler så när man kommer in första gången så man inte fattar riktigt. Om det är olika lyftare, då har man liksom 1 minut på sig att göra sitt lyft. Från det att de som sätter på vikter på stängerna, klovare, från det att de liksom har gått av podiet, så får den lyftaren 1 minut på sig att genomföra lyftet. Och om klockan skulle ticka ut och man inte har påbörjat lyftet, då får man alltså som en boom liksom, det blir ett ogiltigt lyft. Och om det är en annan lyftare efteråt då, så får den 1 minut också. Men som jag, när jag fick göra alla mina lyft på raken, då får jag 2 minuter mellan varje mina lyft, så man får lite mer vila emellan också. Och den pipen när det har gått 30 sekunder också, så man ska ha lite koll om man ska lyfta själv också. Viktklasserna, är det beroende på hur mycket man väger? Det är mycket du väger det. Så det finns 7 viktklasser tror jag det är på damsidan än så länge. Kan inte alla vara med i samma grupp men att det blir någon slags handikappsystem då? Jo precis, och det är det lite till för. Nu är vi ju så himla många som tävlar och så här tävlar man ju internationellt liksom. Då tävlar man i varje viktklass. Så att då kan jag tävla mot någon som väger 75 kilo eller någon som väger 43 kilo. Men du vann idag? Idag vann jag, ja. Okej. Vad är det du tittar efter för att se om någon gör bra? Alltså, men vad de gör tekniskt, vad man ska liksom se, det där var inte så bra. Ja, alltså det finns egentligen ganska, alltså man kan ju lyfta med lite olika stilar liksom. Men självklart när man ser, shit, det här var ett fint lyft. Då brukar det vara, men det ser lätt, det ser följsamt ut. Men just det handlar mycket om det här i tyngdlyftning, som det gör i många andra sporter också, att man ska inte ta i med hela kroppen utan man ska liksom ta i på rätt ställen. Och det är ju det som är jättesvårt egentligen. Så vad är det som motiverar dig för varje tävling och träning? Alltså jag tycker att det är så himla roligt, alltså jag tycker verkligen att det är alltså superkul att hålla på med tyngdlyftning, och sen älskar jag att tävla, så att det är mycket, alltså träningen, alla träningspass är ju liksom inte jätteroliga liksom. Det är ju tungt emellanåt också. Vi är några andra tjejer på samma nivå och de lyfter mer än mig. De går i klasserna över mig. Och det motiverar mig skitmycket också när jag ser dem lyfta. Ja, men de kan lyfta mer, men då kan jag också där. Så man pressar varandra lite. Stort tack! Ja, verkligen. Och grattis! Ja, tack så mycket! Och grymt imponerade!